Du blir inte vara rädd, det här kan du ju ta upp. I den här fickan, så du blir inte vara rädd. Åh jävlar! Vad händer? Adam, vad gör du? Leo, jag tror att jag har kört och... in skopan i marken här. För fan. Funderar du på nytt yrke? Jag trodde du pluggade, att du inte hade någon yrke än. Ta lös och koppla på skopan igen snabbt. Så har du typ en massa spån i backen där? Way. Och han försökte para det med träd. Jaha, camgirl. Ja, då får du nog satsa på större pattar. Hallå, vad hände med min sko? Åh, Tivoli Adam. Fy fan, åh! Adam! Adam, det är flis överallt. Adam, du lämnar flis över hela kartan nu. Är det någonting kvar i skopan här? Här har du fläck. Det här är vad man kallar premature ejaculation. Kom överallt. Oj, oj, oj. Får du städa, Adam? Ja. Det går bra. Vill aldrig träffa Adam i trafiken, nej.